horbarn. Fitta. Mycket bättre. Okej. Så. Nyheter. Åh, nice. Jag ligger i kallingarna. Det är så jävla cringe. Okej, så nyheter. What the fuck? Klockan är 2 på natten och jag spelar in där. Jag är väldigt illamående. Jag mår bra. Nej. Jag mår inte bra. Jag kommer till saken direkt. Jag kommer inte redigera det här. Fuck it. Nu har jag planer för sportlovet. Nu fucking har jag egentligen planer för sportlovet. Okej, jag kan inte byta kameravinkel. Men om ni ser där borta så har jag min lilla setup där. Och you know, jag har en idé om vad jag ska göra på sportlovet. Jag ska komma tillbaka till YouTube. Jag ska göra en YouTube comeback. Så min plan är basically, det här är mer för anteckning för mig. Jag kommer att spela in berättelser, storytimes, berätta mer om mitt liv och jag kommer använda min GTX-mikrofon så ni kommer gilla det. Plus jag kommer redigera det. Det är typ tanken. Sen kanske jag kollabar med folk också och vara med deras videor, typ livestreams eller någonting. Jag är öppen för förslag. För jag tänker inte sitta hemma och fucking gräva ner mig i ett jävla djupt jävla fitt hål. Och bara må piss hela dagarna. Och bara ångest hela jävla tiden. Jag orkar fan inte det. Och jävla vad jag pratar högt. Fucking klockan 2 mitt i natten och grannarna kommer för fan banka sönder min dörr snart. Vänta bara. Så ja, lite kort info. Och här sitter jag i kallingar. Och prata på YouTube. Den som har inspirerat mig till det här, det är ju för fan den här lilla jäveln. Han heter Keku. Han är guldvärd. Jag kollar på honom och nu får jag inspiration. Jag vill fucking börja med YouTube igen. Jag ska fucking komma tillbaka till YouTube. Och jag ska rövköra hela YouTube. Jag fucking bryr mig inte. Jag ska bara göra skit som är så jävla cringe och kul. Vad heller det, jag vet fan vad jag ska göra, men så det var typ basically det. Nu ska vi ta en jävligt bra thumbnail. Perfekt. Så jävla bra. Så jävla dumt. Fy fan, ser ut som en jävla kanin med de här jävla tänderna, alltså what the fuck. Det känns som att jag är hög och går på droger och druckit alkohol lite. Fan, vad har jag gjort? Vad gör jag med mitt liv? Anledningen att jag blev tyst var för att jag precis fick en fucking tanke. Vad gör jag med mitt liv? Helvete.